ringer med planka. Ja, men jag är läkare, jag kan hjälpa med vad som helst alltså. Jag kan lösa allt ifrån huvudvärk till prostatabesvär. Är det där din praktik? Ja. Den är väl inte lätt att hålla flytande, va? Säg någonting på latin då, smårarek. Hink råbur ett securitas, hjälp mot allt. Nej, det är någon slags alkaselser. Ungefär, ja, ungefär. Kan du bota något väsentligt? Ja, baksmälla. Baksmälla? Hink in i båten. Håll i båten. Tack. Men sitt i båten. Försiktigt. Du bara gör en hål i båten. Håll på skeppet. Håll!